On court number 7, Advika Omashankar, Stockholm versus Elintan Göteborg. Court number 7. On court number 11, Tania Kopisetti, Göteborg versus Nelin Nguyen, Stockholm. Court number 11. On court number 12, Philip Aspergren versus Albert Örhenström. Court number 12. Okej, när de börjar med att spela bara så de kommer in i spelet. Ja, stämmer ut. Ja, listiga. Han har gjort jättebra i början tycker jag. Det är jättebra. Nej, kom igen Ela. On court number 13, Axel Södermark versus Elliot Trey. Court number 13. Ja, fullt ös nu, kom igen. On court number 14, Mino Clausen, Stockholm versus Sakshat Hasselbastava, Göteborg. Court number 14. On court number 15, Mia Colinius, Skåne versus Diomi Vitanage, Stockholm. Court number 15. On court number 16, Viktor Falkelius, Uppland versus Vladimir Sheva, Uppland. Court number 16. Kom igen Ela. Kämpar du in. Bra. Slagit ut mycket nu utav. Lägger 4. Jag vill inte säga under matchen. Nej, bara så låter bollar landa en decimeter. Ja, gjorde några fina diagonaler så i början. Ja, det är ju 15. Det är coach hela tiden. 12. Då är det coach. Ja, men Han är väl lätt att glömma av den här. ja, men är det inte utsläppande eller? Ja, från utsläppande är det